Vänta, ja, nu filmar vi. Hör på grisen. Åh, är det så lite fitta? Ah, sko och jacka och sånt kanske. Vad menar du, joggesko? Det där är inte de har mass, ta de där. Ta de du, ta de. Jacka, det här är bara skinnjacka vi kan ta. Ska du i bagagerummet eller ska vi hiva den i baki? Ja, bak i bagagerommet. Nej, ja. Kan han ha på hodet en jävla veps? Oh, nej.